Hej, jag sitter i bilen och jag är jättetrött. För vi är på väg till och jag vet inte hur länge vi har åkt, jag tror inte ens vi har åkt någon längre. Jag har typ redan somnat. Och vi stannade för att pappa skulle byta någon olja på bilen. Så det gör han nu. Och där bor det! Bor det! Så Sebbe går en liten sväng med han. Och jag sträcker på benen medan jag ändå kan. För det är hemskt att sitta i en bil utan att sträcka på benen i några timmar. Och det här kommer ta typ jättelänge. Men jag återkommer när vi gör, när någonting roligt händer. Hejdå. But a stripping and well equipped, can you handle me the way I'm? I don't even chase if the cock is boy, I like you just the way you are. So let me see a strip, you can get a tip, cause I like. Listen baby girl, I'm gonna boom around, I'm in the boom in the house. Listen baby girl, boat your boat, I listen float your boat, listen. Det här är vad de gör, och Boris låter som en gräspik. Och nu har de gjort det där med bilen igen, och jag vet inte riktigt vad som har hänt. Simon och Åkerström, undrar om man kan ha det. Va? De oljar grejen. Här är ni oljar, motorhuven. Hej, vi stannar för tredje gången. Jag vet, vad är det? Nu ska vi fråga en gubbe här på gatan som hittar det här. Vad är det vi egentligen gör? Ja, alltså vad är det här? Jag förstår inte ens vad det här är. Och när jag inte förstår saker, då förstår ingen. Boris får panik, han är ju helt käll. Jag kan komma, nej, inte hoppa ut. Inte hoppa ut, Boris. Vår bil kommer spängas. Vi kommer åka och sen kommer jag bara spränga och sen kommer jag dö. Så det här är sista videon jag gör. Så jag vill bara säga att jag älskar alla er. Och det var allt jag hade att säga, så hej då, nu dör jag. Sebastian, berätta vad vi gör. Nej, sluta. Säg vad vi gör. Vi är här i bilen. Och där är Boris. Och vi har varit i den här bilen i några timmar nu. För att vi inte ska till Kiruna. För att vår bil är sen där. Och vi ska hem. On my computer that is there. Oh, en bil. Det har typ passerat en bil här på. Du hade väl kunnat lägga av på hemvägen i så fall. Ja, så kunde vi slippa skolan. Boris är som en surikat. Vi såg en räv! Boris. En räv som var här. Och den räven, den sprang iväg för att Boris skällde. Så vi såg den bara i skogen här. Och nu ska vi få skjuts hem. Hur ska vi få skjuts hem? Har de ett släp eller någonting? Ja, men alltså blir vi. Så här, måste vi typ sitta så här utan bil i ett tag då, eller? Okej, men det här var ett kul litet äventyr och... Nej, det var det inte. Hejdå. Okej, så nu bärgar de iväg våran bil. Och där ska Sebbe. Inte sitt skosnöre. Och jag fryser. Fryser jättemycket. Jättespännande det här. SMS. Kanske inte SMS då. Okej, hej då. Jag måste lägga på nu. Och nu ska jag åka hem och sova. För klockan är typ 11. Och vi kommer typ vara hemma 12. Kanske. Hej då.